Hej och välkomna till Sundhult. Idag tänkte jag prata lite om den här Carpo Gearsågen, en Bosch GCM 12 SDE som vi har skaffat till Sundhult nu när vi bland annat håller på att bygga en äggmobil. Det här är någonting som vi har funderat på att skaffa ett tag här i Sundhult, en Carpo Gearsåg. Det är ju smidigt att ha när man håller på att bygga, ska ha raka vinklar, arbeta med stycken. Den här har ett antal olika finesser. Man kan säga det att allting som går att justera har röda handtag på den. Jag tänkte visa några av grejerna. Här sitter motorn och för att få kraften till sågklingan, som förresten är 305 mm, så ligger det en remdrift här som växlar ut kraften här inifrån ut i själva sågklingan. För att låsa upp transportspärren så får man trycka ner handtaget lite och så drar man ut transportspärren så åker allting upp. Då ser ni hur sågskyddet går fram där också. Det sågskyddet går ner. Och sen så ser ni att det är liksom hjul här nere, så att när man kör sågen fram och tillbaka så träffar de här hjulen arbetsstycken och rullar upp, så går det lätt och smidigt utan friktion att såga på arbetsstycket. För att starta sågen så måste man dra en spärr i sidled här innan man trycker på själva starthandtaget här. Så det är dödmansgrepp så att säga. Alla röda delar är någonting som man kan justera på något sätt. Och i det här fallet så är det de här två tillsammans justera hur djupt klingan ska gå. Ofta kanske man vill göra ett kap genom hela arbetsstycket och då har man fällt undan den här. Vill man däremot göra till exempel halvt till halvt och inte såga igenom hela arbetsstycket eller ämnet man håller på att arbeta med, då kan man fälla in den här brickan och se till att det stoppar med den här skruven. Och hur djupt det ska gå, det justerar man då med den här skruven. Jättesmidigt om man gör många halvt i halvt och gör sådana kap. Då är det bara dit med den och så vet man att man är på halva arbetsstycket. Och så kan man göra halvt i halvt snabbt och lätt. Här borta så kan man låsa själva den här axiella. De här rören, hur den rör sig längs med. Det finns en annan variant av den här sågen som om man tittar här bak på sågen så flyttar den ut. Det ser ni här att den flyttar ut de här axlarna bakåt. Det finns en annan variant med vinklar och grejer som är lite dyrare som liksom fälls ihop, som begränsar hur mycket djup du behöver ha bakom sågen. Den här sågen kräver lite djup bakom. Den andra är ju mer gjord för om du har trångt utrymme till en vägg där den ska stå hela tiden. Och när man sågar så kan man alltså köra den här fram och tillbaka. Och det betyder att man klarar upp till 400 mm, 40 cm breda bitar. Tjockleken så kan du såga upp till 120 mm. Men då ska man tänka på det att när man kör 120 mm då ska man gärna ha en distans mot sidan här. För när det är så tjocka bitar så kommer inte klingan ner riktigt och då blir det en litet glapp här längst ner. Men har du en distans så kan du komma ner och ta och kapa hela vägen igenom även på 120 mm bitar. Och då kan du ha 120 gånger 200 mm, alltså 20 gånger 12 cm stor. Så den här sågen kallas för snickarsåg eller timmermanssåg. Man kan ju tänka det att du har robusta bjälkar eller timmerstolpar som är 120 gånger 120 då. Här kan man koppla in en sug och suga in spån. Jag vet att en del säger att den suger lite dåligt här, men vi får utvärdera under tiden. Givetvis så kan man vinkla sågen också. Det gör man genom att lossa den här spaken. Så har man rörelse. För att luta sågen åt höger så måste man dra undan den här. Så fungerar det fint att luta sågen. Här finns en väldigt praktisk grej. Det är färdiga lägen så att jag kan vrida den här.
och få fasta lägen. Så här är 45 grader, så då vet jag att jag kan luta ner den 45 grader. Det finns ju en skala här också som man kan se när det, vad det är för vinklar också. Men när man gör de här sidokapen, om man ser så här, då ser man att den här kommer att gå emot här i mitten. Då kan man lossa den med den här och dra ut den för att inte det ska vara i vägen där. Och då kan man luta sågen, om man tar växtspärren, hela vägen och ha inget problem med att få ner själva klingan där då. Så att det fungerar hela vägen där då. Annars så var det så att klingan kan gå i den. Det är skruvar här på alla ställen för att kalibrera vinklarna så att det blir alldeles rätt och riktigt på det sättet. Man kan justera sågen i sidled. Det är en girsåg. Här nere så finns det en röd knapp att trycka upp och då kan man vrida hela sågbordet på det här sättet. Och här finns det markerat fasta lägen som gör att du snabbt kan hitta exempelvis 45 grader där och låsa. Vill man låsa på någonting annat här emellan, då tar man upp handtaget och sen så får man låsa sågbordet med hjälp av den här ratten här så att den stannar. Men ska jag bara ha fasta vinklar så jag ska hitta noll snabbt, då kan jag bara trycka handtaget så går jag ut till noll och så är det markerat där och så snäpper den i. Så kan jag dra ut den här stödet på arbetsbänken och sen så kommer jag ut hela vägen här till ett fast läge på 60 grader där. Sedan så är det så att här uppe så finns det en knapp för laser. Nu är det så ljust ute så det syns inte så mycket. Lasern sitter här inne och kan kalibreras åt alla håll och kanter om man lyfter på det här skyddet. Det gör du då genom att sätta ett arbetsstycke som du har dragit en linje på och så se till att det stämmer med klingan och laserlinjen mot den linjen du har ritat. Det är en dubbellaser här, så det är en laserstråle på vardera sida om klingan. Vilket gör att du vet det att vad som kommer att försvinna av ämnet när du sågar. Oavsett vilket håll du kommer och tar ditt arbetsstycke in så ser du vilken del som kommer att försvinna. Vilket kan vara smidigt om man inte behöver tänka på vilken sida linjen som snittet kommer. Här framme på arbetsytan så finns det så att man kan skjuta ut ett arbetsstycke. Då finns det ett litet vred och så kan jag dra ut och det finns det på båda sidor om sågbänken. Nu har vi beställt en sågbänk där sågen ska sitta fast på, men det har inte kommit än så det får bli en egen video med den. Men det är en sågbänk med snabbt infällbara ben och hjul så att det går lätt att köra under den. För den här väger en del. Det är närmare 30 kilo tror jag den här väger. Så det är en lite större såg. Här finns två hål där man kan sätta fast ett stopp. Vilket gör att det skulle gå ganska lätt att hitta om du ska göra repetitiva delar som klarar den här längden. Så kan man sätta ett stopp där så att man kan stöta arbetsstycket emot den delen. Ska flytta den. Så. Som gör att man kan få snabba delningar där. Sedan så finns det ett sånt stopp på den sågstativet som vi har skaffat också. Fast då är det möjlighet till att ta mycket längre stycken. Här finns ett hål som jag kan sätta i det här fästet som man kan, ja, som en tving som man kan låsa fast arbetsstycket man arbetar med. Det finns en motsvarande hål på andra sidan också där. På andra sidan här så har vi en hastighetsreglering så att man kan styra beroende på vad man arbetar med för material. Och då ser man här uppe på att om man använder aluminium eller plast eller trä så är det snabbare och snabbare hastighet då. Motorn på sågen är på 1800 watt. Det är en 220-koppling till den också.
Så att det är inga konstigheter där. Man kan plugga i den. Det finns handtag här på sidan att bära den. Förutom då som vi tittade på. Jag låser fast den här igen för att låsa så att det inte rör sig i sidled. Och så sänker ner sågen. Då kan jag trycka in transportspärren där. Och då kan jag lyfta den här också då. Det finns verktyg som behövs för att kunna göra justeringar. Finns här också. Så att man behöver inte tänka. Och då på andra sidan så finns det Bosch SDS-fäste som man kan använda på själva klingan. Så följer det med ett sånt verktyg som sitter fast här på andra sidan också. Ja, det var några av de inställningar och så som går att göra på sågen. Som sagt, det går att kalibrera mycket för att få det riktigt bra. Att vi valde denna är bland annat då att den klarade ganska mycket i arbetsstycken. 12 gånger 12 cm om man tänker sig att man ska göra någon timmerstolpverk eller något sådant framöver, så är det smidigt. Nackdel då kanske att den är tung, men jag tycker det känns många smidiga grejer att ställa in precis det man behöver. Så jag får väl bara testa och se om den fungerar. Och så säger jag så länge hej hej från Sundhult.